Hur gammal är du? 56. I vilken dag? Idag. Är det så? Ja. Grattis, Micke! Felix! Hej! Jättegrattis! Grattis! Här är förstå. Okej, men hej, tack, detsamma. 56 år. 56 år. Okej, och sen har jag hört också, du är Sveriges starkaste läkare. Så min födelsedagspresent till dig är det här. Du ska inte tävla mot mig, men du ska bara visa vad du går för. Åh gud, vad elakt. Ouppvärmd. Är det bra? Och sen jag som gladiator ska prova den för att folk ska säga verkligen att det är inget fusk. Det här är på riktigt. Hur många kilo är det? 100 kilo. Det här är 100 kilo, det är ingen lek. Så att man är amatör ska man inte ha någonting att göra här. Alltså, det här är 100 kilo. På riktigt. Men det borde jag ju värma upp. Kan vi plocka bort eller? Nej. Vill du plocka bort eller? Nej. Eller? Men Felix, du får stå här och liksom hålla emot ifall att han skulle tappa den rakt på näsan. Jag tror inte att det behövs. Mikael, du har ingen mikrofon nu, det vet du. Så nu får du köra teckenspråket i så fall. Ta det lugnt nu. Vänta nu. Känner inte att du behöver bevisa någonting. Nej, ingen press. Det är vår present till dig. Förutom den fina tårtan med Phoenix, 100 kilo, är det liksom mycket för en vanlig? Ja, det är jättemycket faktiskt. Håll lite stöd bara så ska jag se. Ja. Okej. Ja, du kan. Ja, det där står med. Jaha. Oj, lätt som en plätt. Han lever upp till britterna, så verkligen. Det här är Sveriges starkaste läkare. Det är Sveriges starkaste läkare. inget snack om Ja, saker. det där var oerhört lätt faktiskt. Oj. Så han blygsamt. Så. Oerhört lätt. Varsågod. Du har med dig någonting till Mikael också. Är det Ja, jag har en tårta här till dig. Alltså. Så väl förtjänst. Ja, tack. Ja. Fantastiskt. Så du har blivit precis min förebild nu. Så jag vill också bli 56 och se ut så där som dig och vara lika stark. Ja, det ser ljust ut. Tack så mycket, tack. Ja, men det är fantastiskt. Tack så mycket för att du Ja, kom. det är jag som tackar för att jag fick komma hit. Ja, du får nöja med handskap. Hej då. Tack snälla Felix. Hej. Hörrni, Gud vad han har väntat, Peter, på att få utmana dig i den här. hur kändes det där då? Jo, det kändes bra. Jag tänkte det ser illa ut om man inte värmer upp. Men skitsamma. Du var ju tvingad. Ja, det kan man ju säga. Men vi är ändå inne på det här med träning och så. Det var en liten tanke med det. Vi vet ju att du är Sveriges inte bara snyggaste utan också starkaste läkare. Hur viktig är träningen för dig? Den är helt central alltså. Det är ett välbefinnande. Jag säger, det är inte ett bekymmer utan det är en belöning att få gå och träna och göra det. Ja. Du vet att det här är ju beachträningen som Mikael kör. Han kör ju bara väldigt lite överkropp och allra mest ben och sånt. Det vet naturligtvis, jag har ju skadat. Just det. Men du, hur tränar du dina knän med tanke på de problem du har? Jag kör i maskiner kanske där man inte behöver ha det så mycket på rygg utan benpressmaskiner där man ligger ner med ryggen och sånt där. Och sen så kör jag mycket elliptisk träning, sån här cross-training när jag slipper flygfasen. Utan jag står på sån här, utan de här, jag kör inte med dem utan jag bara gungar på sådär. Och det är riktigt bra va? Och det, men det är oerbarmligt tråkigt att stå på den där cross-trainern. Du tror att du ska få skära upp den och äta nu? Ja, det vet jag inte. Ja, men det är inte riktigt färdigt med överraskningar va? Åh herregud. Nu förstår du, är det så här att vi har Simone Moreno och Urs Loirinhos här som spelar för oss. Och då fattar ju en man av din dignitet att det handlar om samba. Ja. Och en fågel har viskat i mitt öra att du är proffsdansare. En fågel? Ja, det var tidigare i liv så höll jag på med lite annan dans. Vad heter låten ni ska dansa till? Ja, men vad heter den? Vad heter låten? Zombie. Ja. Nu kör vi. Grattis Mikael, kör nu. Grattis. Tack för idag. Ska jag dansa? Ja. Jo. Eu vi zumbi tocando tambaqui-ó. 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 Bravamente zumbi, não te esqueço jamais. Sua luta não foi em vão, a escravidão jaz. Bravamente zumbi, não te esqueço.
esqueço jamais. Sua luta não foi em vão, a escravidão jaz. Eu vi zumbi tocando tabaquião. Eu vi zumbi tocando tabaquião. Eu vi zumbi tocando tabaquião. Diga aí. Eu vi zumbi tocando tabaquião. O zumbi, rei da liberdade, o meu rei, homem de verdade, resistência à opressão. O zumbi resiste à maldade, com coragem e dignidade, um guerreiro de coração. Batuquere, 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 é bom como que. Batuquere, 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 é bom como que. Eu vi zumbi tocando tabaqueão. Eu vi zumbi tocando tabaqueão. Eu vi zumbi tocando tabaqueão. Diga aí. Eu vi zumbi tocando tabaqueão. Bravamente zumbi, não te esqueço jamais. Sua luta não foi em vão, a escravidão jaz. Bravamente zumbi, não te esqueço jamais. Sua luta não foi em vão, a escravidão jaz. Eu vi zumbi tocando tabaqueão. Eu vi zumbi tocando tabaqueão. Eu vi zumbi tocando tabaqueão. Diga aí. Eu vi zumbi tocando tabaqueão. O zumbi, rei da liberdade, o meu rei, homem de verdade, resistência à opressão. O zumbi resiste à maldade, com coragem e dignidade, um guerreiro de coração. Batuquere, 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 é bom como que. Batuquere, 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 é bom como que. Vamos lá! Batuquere, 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 é bom como que. Batuquere, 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 é bom, é bom, é bom, é bom. Zumbi, meu rei zumbi, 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 um homem de verdade, coragem e dignidade. Zumbi, zumbi, arco e flecha nunca mais.